Hej! Välkommen till Hemstickat podcast avsnitt 6. Jag heter Anneli. Och jag är Marie. Idag hade vi tänkt att vi skulle prata lite om, ja, om vi har något färdigt förstås och vad vi håller på med. Sen har vi lite planer framöver. Vi har lite böcker som kommer att komma ut under hösten som verkar jättespännande som vi kan prata lite om. Mm. Och sen har vi ju en giveaway som vi har dragit vinnare i och det tar vi väl mot slutet. Ja, det gör vi. Bra. Kul. Då kan jag passa på att bara säga lite kort tack för alla som har kommenterat och velat vara med i vår första giveaway som vi firar för att vi har fick 500 prenumeranter på kanalen, vilket ju är fantastiskt. Och det stiger fortfarande. Ja, det gör det ju. Det är helt otroligt. Så tack så mycket. Ja, jättekul. Ja, verkligen. Vad har du på dig? Ja, den här har jag ju satt upp, men nu har jag den på mig också. Mm. Min Ankers sommarbluse av Petit Knit. Som jag inte har stickat i lin utan i ren bomull. Järbo 8-4. Just det. Nej, nu ljuger jag. Ljuger? Jag ljuger. Jag stickade ju den här i Skepjes. Ja, Katona. Just så är det. Men det är ren bomull. Ja, det är ren bomull. Mm. Blank, mercericerad bomull. Men den här har varit skön faktiskt i sommar. Jag har haft den, inte så jättemycket, men ett par gånger har jag haft den. Känns det som att den töjer sig? Ja, det gör den. Det gör den, fast på ett bra sätt faktiskt. Den har inte töjt sig ur sina proportioner. Nej. Direkt. Men perfekt. Den har hållit formen, det har den. Men så här, alltså ribbkanter och sådär, det är klart att... Ja, men så är det väl, det blir ju ingen elasticitet i det, men man har ju kanten för att det inte ska rulla sig också. Nej, precis. Men det var en skön sommartröja. Den passar ju endast nu, alltså här i slutet på sommaren, när jag har en aning mer färg än vad man har på vintern. Jag skulle inte kunna ha den här mitt i vintern. Det kan man väl, men... Jag tror att jag skulle skrämma folk med den. Ja, men det passar bra så här på sommaren. Mm. Det är bra. Härligt. Mm. Jag har inte så mycket på mig som är stickat. Mer än mina strumpor och de tänker jag inte visa. Ska du inte göra en akrobatisk övning? Nej, tack. Jag har lidit faktiskt av värmen som har varit. Min termostat är lite ur funktion, jag vet inte, det har hänt någonting där. Så att jag har haft problem med de här varma veckorna som har varit här i augusti. Mm. Så jag ligger lågt och så svalt och jag har inte så mycket som är svalt, mer än som jag har visat redan. Och då känner jag så, nej, jag represserar inte, jag ligger lågt. Mm. När man måste ha på sig någonting som funkar. Och tyvärr är det ju så att det är ju inte mycket stickat som funkar när det är riktigt, riktigt varmt. Nej. Då alltså, inte ens stickat i lin. Det är knappt alltså. Det blir ju ändå lite tjockare. Mm. Ja, och sen behöver man kanske ha ett linne på sig under för att det är lite glest och sådär. Och då blir det ju ändå två lager. Ja, så det är... precis. Men vi har det kvar. Mm. Exakt. Hösten kommer. Yes. Nu ser jag att jag ska justera en grej på kameran här så att vi ser vad vi gör. Så. Mm. Hösten kommer, ja. Ja. Och då har vi något färdigt. Höstigt. Ja, det har vi faktiskt. Jag har blivit färdig med min sjal. Ja. Villa Pesus i Skottsjalen. Jag kan hålla i där. Titta vad fint. Ja, den blev så fin när jag blockade ut den. Ja. Alltså det är någonting, det är nästan magiskt med sjalar. De ser ut som korviga knyten när man håller på att sticka dem. I alla fall spetssjalar, men ja, gud vad fint det blev. Ja, superfin. Härligt. Så den här har jag varit nöjd med. Jag har varit nöjd med färgsättningen och den här lilla rosa anden här som jag la in. Just. Med spetsen var himla kul att sticka. Sen är det ju ett gratis mönster. Det är ju vad det är. Ett gratis mönster kan man inte begära att få perfekt förklarat in i minsta detalj kanske. Men jag tappade bort mig lite grann under stickningen här. Och jag är inte helt hundra med alla de
val som jag gjorde. Jag hade behövt tänka lite mer. Så det kan man ju säga lite grann om det är någon annan som vill sticka det här mönstret. Så kanske man kan vara beredd på att behöva tänka till lite själv för att få det så som man vill ha det. För jag är inte jättenöjd med spetsen här på mitten. Mm-hmm. Jag fick inte till en anslutningen där med repetitionen som blir här framme vid ökningarna. Här. Men det är kanske bara jag som tänker på det, jag vet inte. Det blev en fin sjal i alla fall. Det blev en jättefin sjal och en erfarenhet då. Ja, jag tänker att om man tänker så här att vad är det här för någonting? Hur blir det här nu då? Och så tänker man, om jag gör så här då kanske det blir bra. Och så gör man inte så. Man litar inte på sig själv utan man gör kanske exakt så som det står i mönstret. Och det ska man kanske göra. Men i det här fallet så ångrar jag att jag inte tänkte lite mer själv. Mm. För det hade nog kunnat bli finare. Men jag är nöjd, jag är jättenöjd. Jag kommer absolut att använda sjalen. Det är inte tuttal om det. Nej, och det där syns ju inte sen när man draperar den och så. Så nej. Det är ju inte så konstigt. Sen är det väl jätteskönt att ha upptäckt att man har tilltron till sig själv. Ska man lita på? Ja. Man har, du har erfarenheter, du har stickat några sjalar och gjort en del spetsmönster och grejer. Ja. Och då är det toppen att ta... Jag tror att precis, det var en liten lärdom för mig. Att jag hade kunnat göra det bättre om jag hade tänkt lite till. Mm. Så ja, men det får man väl ta med sig. Det är ju så. En del grejer blir 110% perfekt och vissa blir bara 99% perfekt. Herregud. Oj då. Vilka prestigekrav vi har på oss. Ja, det är fruktansvärt. Ja, min prestige ska vi inte tala om. Jag kommer till det där senare. Har du mer kul? Ja. Mm. Kör du. Jag blev klar med en grej som jag visade senast också. Då hade jag väl bara gjort en. Men jag är klar med mina Limino socks. Nej, vad säger jag nu? Thunder and Lightning socks. Thunder and Lightning. Förlåt. Av Dawn Henderson. Som är... Ja, vad är vi för månad nu? Jag vet det där var juli. Ja. Nu är vi i augusti. Precis. Så, de här är klara. Ja. Jag är nöjd med att... ja, eller nöjd med att det var ett mönster med kort ankel. Men det var väldigt skönt att det var det. För jag hade nog förkortat dem ändå. Och gjort dem så här korta. Mm. Ja, men fina. Mm. Jag har också ett par färdiga strumpor. Mm. Som är långa, både i skaften och i fötterna, för det här är till min gubbe som är jägare och vill ha något till jägarstövlarna när jakten sätter in. Och han har storlek 47, är han väl uppe i nu, och ville ha långa skaft så han fick så mycket som det gick. Det här är Järbos mellanragg i den här ljusgråa färgen som jag har någon sifferkombination som... Mm. Färgnummer. Mönstret är liksom eget. Och just det här med tilltro då. Ja. Jag kollade på något utav Järbos sockmönster. Hur många masker man skulle ha till den här garnet och till storleken. Och sen körde jag bara. Sen kollade jag aldrig mer på något mönster. Man har stickat några strumpor nu. Och... det funkar och de satt ju som en smäck. Det var det som var så kul. Jag var ju tvungen att prova dem då innan jag maskade av vid tå eller sydde ihop dem i tån. Och de var helt perfekta. Vi ser. Han var supernöjd. Ja, framförallt. Så det var bra. Snyggt. Det fint. Så då får jag väl dubbelt upp och göra framöver förstås. Ja, exakt. Det vill ju han ha fler. Passar dig. De kan aldrig bli för långa, sa han. Nej. Jag vet inte om han vill ha dem lårhöga som strumpor, men... Han kanske vill vika dem en gång. Ja, han vill ha dem i stövlar och de är ju höga i skaften förstås. Så, och det gick ju... Jag har ju inte stickat emellan raggi. Nej, har du inte? Faktiskt aldrig förut. Mm. Det är ett sånt trevligt garn. Det gick ju väldigt smidigt och fort. Och de här skulle ju vara klara till hans födelsedag här i början på augusti. Vilket ju gjorde att allting annat fick stå åt sidan ett tag. Så jag kämpade med de här för de skulle vara klara då. Så det var bra. Nice. Det var snällt av dig. Ja, men visst är det. Jag är snäll. Men han är också snäll. Ja, så vi ja det är ju så. Behöver
göra det mot varandra. Ska vi fortsätta med socker? Ja, det kan vi göra. Det kan vi. Augustisockan. Eller har du någon annan socka också? Nej. Jag håller fortfarande på med Lemino-sockorna. De som jag sa fel. Ja, just det. Och ja, här hittar jag de här Simple Skype-sockorna till min pappa. Men jag har inte stickat på dem någonting alls. Jag tänker att de behöver jag inte visa upp. Nej. Var är... Här har vi. Jag fick ju förresten då lov att köpa ett par i all hast sockbrockare till storlek. Ja. Ja, nu är det ju inte 47, det är inte ens, jag tror det står 41 och uppåt. Så de är lite korta i foten ändå, brockaren. Men det, jag behövde få hem några fort då för att de skulle vara klara. Så ja, men jag har dem i alla fall och det är såna här vanliga nitpro. Ja, bra. Titta! Här har vi augustisockan i Kias bord. Free Socks 2020. Broken Seed Stitch. Ja. Av Hanna Leveniemi. Leveniemi. Och min är svart. Mm. Jag har gjort en. Har du gjort en också? Jag har gjort en. Jag är igång med den andra. Men... Dina är ju faktiskt, jag vet inte, supersnygga. Ja, är de så supersnygga? Ja. Det blir lite tråkig rand så här i övergången. Mellan, men jag fick också till att här är övergången på foten och här är övergången på skaftet. Det var, ja. Ja, jag vet inte riktigt hur obetänksamt, jag men... Jag har haft... Jag tänker till när jag gör socka nummer två. Och de, vad sitter den här på då? Jo, den här sitter på en hemmagjord grej. För att jag hade planer på att jag skulle skära till den själv då till Bengts socker. Mm. Men de fick inte plats på det här skärbrädematerialet. Nej. I storlek. Så att... jag får köpa en extra large skärbräda. Han... Så jag har nämligen gjort sock, eller vantblockare till på de här till mig själv. Och då hade jag en kvar så jag tänkte jag skulle kunna använda, men det kunde jag inte. Men då fick jag en i alla fall, lite tunnare. Mm. Har du börjat på socka nummer två? Ja, jag har börjat på socka nummer två. Det är min lilla blygsamma början. Ja. Men kolla, vi kommer, ja, du har ju kommit längre. Jag har kommit längre, titta. Så fint vad jag matchar med den här idag. Och jag är inte så fin, alltså det här har ju tagit som tid för mig. Ja. Och när man då pratar om att det tar tid så är det faktiskt inte i timmar egentligen. Utan det är något litet motstånd som jag har. Det har inte flyttat på lika bra med den här sockan som du har gjort med de andra. Och jag vet inte om det är garnet eller vad det är. Det är någonting som ja. För det är egentligen ganska kul och alla säger åh, det är så roligt, man ska sticka, det är enkelt och bra. Ja, det är det. Men någonting är i mig då som är ett motstånd och då får det vara så. Det kommer väl en annan socka en annan gång som kanske är asmycket roligare att göra. Jag tycker nog att den här är en av de roligare faktiskt som Kia har haft nu. Mm. Så nej, jag är ändå inte klar, men det har ju andra orsaker, men jag tycker nog den här har varit. Den är precis så här lagom oengagerande. Man behöver inte tänka jättemycket på vad det var. Nej, jag tycker det var trevligt. Ska jag visa vad jag har min stickning i? Ja, kolla där. Känner ni igen det här? Ser ni att det är Katie Greens tryckta... Ja, men tyg. Kolla! Jag kastade mig på när hon aviserade att hon skulle... Så att jag köpte lite sånt. Det kostar några kronor kan jag säga. Ja, men jag la väl i varukorgen. Jag tryckte inte på köp. Nej, det gjorde jag. Herregud. Klart att det gjorde. Och jag tar tillbaks den en stund så ska du se. Vill du inte låta mig hålla i? Nej, den här får du inte hålla i. Men du kan, men du kan få leka med den här. Oh. Den får du. För du har fyllt år. Nej, men gud. Tack.
Nej, men, det var en sån där liten snutt på sidan och tänkte jag, men vad ska man göra med den här? Jo, man gör en liten påse. Sen hade jag bara metallbrickslås, att det är lite korvigt där med brickslåset. Men jag tror att det kommer att funka alldeles utmärkt. Oh! Så kan du nypa lite i det också. Ja, Anneli fyller nämligen år dagen innan min gubbe fyller år, så att det var lite snärigt med att producera. Jag ska inte önska mig några långa strumpor då. Men gud vad fin! Mm. Lägg av! Jag gillar mig så söta alla de här, de är ju så individuella och det är en ganska hög rapport konstaterar jag, så jag har ju inte alla med på min påse här. Har ju inte alla. Nej, men hon har ju gjort så många. Bilder med på höjden, på bredden. Det är ju alla fårraser i Storbritannien. Jag ser att jag har inte Marksloften har jag inte med här. Nej, attans, de är så roliga. Men ja, så kul kan det vara. Och det här är ju samma modell då som den som jag har sytt som vi ska ge bort. Just det. Den pratar vi mer om sen. Nice. Vad ska man ha här i då? Ja, det var en hel del jag kan lägga här i. Stickmarkör. Ja. Verkligen. Lite sax kanske. Mm. Ja, det här, ja, nu måste jag lägga den här ifrån. Annars kommer jag sitta och skriva. Oh. Har du något mer som är färdigstickat? Ja, men jag har faktiskt en liten grej till. Aha, du har gjort en scrunchie. Jag har gjort en liten scrunchie. I scrunchie-iran som har varit här. Alltså scrunchies, jag har inte använt en scrunchie sedan jag var i tonåren. Jag har aldrig använt en scrunchie tror jag. Då sydde jag mig ett helt gäng scrunchies och höll på när jag var 11-12 eller något sånt där. Sen dess har jag inte använt scrunchie, bara vid enstaka tillfällen när jag har piffat upp mig på dressyrbanan. Då har jag haft en svart sammets scrunchie just runt det. Min knut. Och då har jag ändå känt lite så här, ska man ha en scrunchie? Men nu är det ju poppis igen och scrunchies. Och så om man kan sticka dem igen. Alltså, det är superkul. Och den här heter Bohemian Scrunchie One. Den har något mönster. Mm. Den har en litet spetsmönster. Se om jag kan låta den fokusera. Hjälper det till i att få ihop den kanske bra eftersom den ju ska rynkas med det såren? Ja, det blir ju liksom lite struktur. Då, nej, precis. Det är ju som ett hålmönster. Sen har jag använt totalt fel garn. Jag har använt ett alldeles för tjockt garn för det här. Men jag var så ivrig att sätta igång med den här så jag bara tog någon restgarn. Är det restgarn. Från din kulus? Nej, det är från min Magnolia. Det är Onion Mohair Nettles Wool. Det är lite för tjockt, men det blir en, ja, så man, den är absolut användbar, så, men den blir rätt klumpig, blir den faktiskt lite tung. Men det var kul att göra med det här spetsmönstret, och sen den sista lilla volangkanten här, den blir lite krullig. Då ökade man ut så det blir dubbelt så många masker, så den ligger och rullar sig så här. Annars är det ju inte scrunchy. Nej, det ska ju scruncha ihop sig naturligtvis. Ah, vad kul. Ja. Och det var lite roligt för jag bara hoppade på den här för jag råkade se, det var ju några veckor sedan som Elisabeth som hette Sala Palosa Nitz tidigare, hon heter på Instagram Pearls and Peonies heter hon nu. Mm. Jättegullig norsk tjej. Mm. Hon hade gjort en sån här och visade en sån himla fin bild på hur hon hade den i håret med sitt långa fina lockiga hår. Jag bara, men så där vill jag också se ut. Så är det var lite kul att göra den faktiskt. Det kanske hjälper till när man inte har långt och lockigt och tjockt hår utan väldigt tunt och glest hår. Kanske man får liksom lite fylligare frisyr. Ja, det gör man. Jag har inte jättelångt och fylligt hår direkt. Men så jag vet inte, den här blev lite tung. Men jag har testat lite och liksom göra en liten knut av håret. Och så bulla upp den här på. Det blir lite gulligt faktiskt. Mm. Så vi får se. Jag har planer på att göra fler. Mm. Det var alla mina färdiga grejer. Mm, då har jag mitt ett färdigt projekt som jag har också långdrag som jag ju började på i slutet på maj tror jag. Men eftersom det har varit sommar och semester och varmt så har jag inte stickat så mycket på den. Jag var ju så duktig så jag la upp två bruna tröjor
på samma stickstorlek. Mm. Vilket innebär att jag upptäckte det sen att jag behövde ju använda framförallt de längre stickorna. För jag stickar ju ärmarna på, med Magic Loop. Och då behöver jag ju ha dem längre. Då satt de ju i den andra tröjan så att jag fick ligga lite lågt. Men jag har ju fått färdig min Missoni Accomplished nummer 2. Som är gjort i det här Tibetsgarnet som vi har pratat om, eller jag har pratat om det flera gånger. Nu har det äntligen blivit ett projekt. Det ljusbruna har jag färgat själv. Och det mörkbruna är natur och så. Men jag tänker att eftersom vi ses här nu så ska Anneli få fota mig i den här, så kan vi lägga in en bild om det vill. Jag gjorde någonting som inte kanske var så smart, och det var, ser det här. När jag blockade den så skulle jag dra lite i den här mönstrade borden, men drog istället här. Så jag fick lite för, det blev lite för utdraget här, så den är lite för mycket här. Men det kan man ju berätta om den och så. Mm. Den blev jättemjukt och mysigt, den här tätta. Vilken skillnad alltså. För det var ju lite motstånd att sticka det här, för det var ganska så strävt med spinnoljor och sådär. Och det såg inte ens i vattnet, kan jag säga. Jag fick skölja den flera gånger, det brukar inte jag göra annars. Ofta så lägger jag den i ullmedlet och sen så sköljer jag det inte. Men den här var jag tvungen att skölja ett par gånger åtminstone för att få bort lite skit. Ja, det blev otroligt mjukt, jätte och fin. Ja, men jag har varit lite nöjd. Bara, nu har du gjort 2 sådana här, jag har fortfarande inte gjort någon. Nej, men det är ju inte för sent. Nej. Väl. Nej, det hoppas jag verkligen inte. Ska jag visa den andra bruna då? Ja. Jag ändå i farten. Ja, den har jag i alla fall kommit så här, och det är ju min Magnolia då, som jag ju helt plötsligt, så har vi ju snart samma tröja, du och jag. Ja, vi som aldrig har stickat någonting likadant. Och pratar om det hela tiden. Och då har ju jag ju, då var det ju så här att jag stickar den från Line Magazine. Det är Camilla Wad som är designer, som ni vet. Och den går inte upp i storlek, så jag skulle ju få göra om den. Och då gjorde jag ju om den så att jag gör den som med raglanökningar istället för med runt okökningar. För då hade jag ju precis gjort det. Jag gjorde ju den här lite roströda med en tråd mohair och en tråd Merlin Singles från Fru Valborg. Som ju är typ samma stickfasthet. Mm. Och då tänkte jag, jag kör på den, för då slipper jag hålla på och räkna en ny modell. Ja, men så den har jag gjort, och sen har jag gjort färdig livet nu då, och ska börja på armarna, och nu är ju stickorna fria att göra lite hur man vill, så då kommer jag väl att köra dem. Och det här garnet då, det är ju också en ull och linblandning som heter Missoni, vad heter den? Nu måste jag kolla den heter Colors of Missoni, och det är ju på Kon ett garn som jag köpte från Garnud Sälj. Och det här är färg nummer 31, alltså en brun, som är 95% ull och 5% lin. Och sen har jag parat ihop den med en Marks och Kattens Kidmo här, som är lite blekbrun, som ju ger det här lite dammigare intrycket. Så det blir en ganska fin, lite rödbrun, dammig ton. Jättesnygg. Som jag är supernöjd med faktiskt. Tror att det går inte riktigt att fånga i det här ljuset på kameran. Nej, och det gör vi inte på foto heller. Men jag har en bild eller två på stickningen. Och det kan hända att vi tar en bild med din lite bättre kamera här efteråt. Det kan vi göra. Det är en svår färg att få rätt, tror jag. Jag tror man ser ju i alla fall att det är lite halo här. Ja. Lite luddigt. Ja, men det är det. Den är lite stixig då, för linet gör ju att det blir lite tufft. Och sen är det ju det här Kidmo här, det är ju ingen silke i den, så att den är ju lite tuffare på ytan. Men jag tror att den blir fin när man blötar den. Ja, och jag har ju stickat det för. Nej. Men jag är ju inte känslig, verkligen. Nej, inte. Så att jag är lite shoppig kanske. Jag är lite shoppig. Jag har då. Nu har jag ju nästan gått igenom det som jag håller på för tillfället med. Jag har
faktiskt, det blev ju så här, Anneli och jag hade lite kontakt i fredags då, inför helgen och sådär. Och då konstaterade jag att hjälp, jag har glömt min broken seed stitch på jobbet. Hur ska det här gå? Jag har ju stickat färdigt min Missoni och jag känner inte att jag ska lägga upp något nytt just nu. Vad ska jag göra? Och jag väntar ju in, det är ju på kon den här Magnolia, så jag tänkte att det är lite bökigt att släppa med sig hit, för vi sitter ju hemma hos Anneli idag. Då tog jag ju fram min lilla virusvante som jag har visat och som jag inte har med mig idag, som är Jenny Pennys corona bidrag. Mm. Och som där jag har börjat på den andra, och det är ju faktiskt lite kul att sticka på den också. Där måste man sitta med diagrammet framför sig, för att det är inte så mycket som är lika. Nej, det ändrar sig väl för varje... Ja, det ändrar sig också. Alltså fram- och baksida är lika på samma varv, men det ändrar sig. Alltså de är inte symmetriska, de här själva virusformationerna är inte symmetriska, vilket ju gör att den blir så fin i mönstret. Ja, precis. Men hur tokigt är det då inte? Jag åker väl ner till jobbet och hämtar min stick. Man får ju abstinens. Ja. Och samtidigt så vet jag att jag har lite grejer som jag vill hålla på med. Och som jag inte tänker, nej, jag ska behöva tänka lite mer på det. Men då, vart ska vi komma med det? Ska du berätta varför du har abstinens? Ja, jag har svår abstinens. Det värsta som kan hända är en stickare. Jag skyller dels på corona och dels på stumt garn. Men jag har fått ont i händerna. Jag har haft för mycket sticktid den här sommaren faktiskt. Ända sedan corona bröt ut. För att det är många aktiviteter som inte blir av. Man ger sig inte ut och hälsar inte på någon. Man åker inte ut på några aktiviteter någonstans nästan. Och vi har gjort lite dagsutflykter och liknande så under semestern. Och då är jag också bara inneburit mer sticktid, för jag har stickat i bilen och så. Jag har stickat som en galning under den här semestern. Och jag har stickat i stumt garn. Ganska mycket. Ja, dels den här i bomullsgarn. Dels Ankers i Sandnes line som jag nu har fått lämna här då. Och sen håller jag ju på med mitt linne i Sandnes tyng line. Det är snäppet trevligare att sticka med, för det är lite tunt och så, men samtidigt är det ju väldigt många maskor då. Så den här har jag rejsat på med, för att jag vill gärna få den klar, för att linne vill man ju ha på sommaren. Men jag har fått så ont i händerna, och det har jag haft så att jag har pirrat i händerna, fingertopparna, över, upp på underarmarna så här. Och händerna har domnat, hela armarna har domnat när jag sover på nätterna. Så jag jätteobehagligt. Så jag har slagit tvärstopp. För den här veckan har inte jag stickat någonting alls, i princip. Jag har försökt de dagar det har känts lite bättre, men då har det blivit bakslag direkt. Så att jag har satt tvärstopp. Försiktig och ligg lågt för tusan. Så att det inte blir Vilken katastrof om man inte skulle kunna handarbeta mer under sitt liv. Och mycket annat som jag använder händerna till, så naturligtvis. Men jag tänker, har du inte gjort en ranunculus också? Du har ju gjort fler tröjor under den sommaren med lite stövare garn. Precis. Lingarn, ja. Och med tjocka stickor. Och där kan jag ju faktiskt komma med ett tips på... För jag satt när jag stickade Ankers här på stickor 4. Så alltså för mig är det så, när jag stickar på tjocka stickor så är det mycket mer tyngre för händerna än vad det är att sticka på tunna stickor. Men ett tips är då att för att undvika, för min vänstra hand är sämre än den högra nämligen, ta en tunnare sticka på vänsterstickan. För det spelar ingen roll vilken storlek du har på stickan där, om den är tunnare än högerstickan. För det är inte den som gör maskorna, det är ju högerstickan som gör maskorna, och då slipper man det här Påfösningen. Mm. Som jag tror att det är mycket det som gör. Gud, pirrar i handen bara jag tänker på det. Så det kan vara ett bra tips. Och också att sluta sticka om det får ont i händerna. Mm. Alltså gör någonting annat då. Mm. Fortsätt inte som en galen åsna som jag har varit nu. En bitter erfarenhet. Jättetråkigt. Men en viktig att lyssna på. Ja, men verkligen. Och jag har
fått ont i händerna, ont i kroppen, nacken. Och jag tror att det är inte bara överansträngning i händerna den här gången, utan det är även en ansträngning i nacken. Och jag läste på lite och det går ju nerver här då, ut. Och är man spänd här i den lilla bröstmuskeln och i halsmuskulaturen, så trycker det på de här nerverna så att ja, det, man förlorar känslan helt enkelt ut i händer och armar. Kan man här även lägga till då hemmakontoret i coronatider? Ja. Med arbetsställningar och sådär. För det har vi ju förstått på många andra håll också att det är, och jag har hört på mitt eget jobb, de som jobbar hemifrån som sitter just med datorer och så hela tiden, att de sitter inte bra hemma. Nej, framförallt är det att man inte kan resa sig. För på jobbet har ju vi allihopa höj- och sänkbara skrivbord. Mm. Och jag har inte stått så mycket som jag har kunnat göra naturligtvis. Men man har ändå haft möjligheten och jag har stått en del. Mm. Och nu har jag faktiskt tänkt på att man saknar den möjligheten att kunna ställa sig upp och jobba. Mm. Jag sitter ändå, jag har det kanske bättre än många andra som har avdelat mitt sybord uppe i vårt kontor här hemma och kunnat sätta upp extra skärmar och så. Jag har en kontorstol att sitta på. Och jag har tagit med mig mitt ergonomiska tangentbord hem och sådär. Så jag ska inte klaga så, men det är klart att det blir också så när man sitter hemma. Man har ingen anledning att gå till kaffeautomaten, man går inte på några möten. Man blir sittande alltså. Man får bestämma sig för att man ska ta ett varv runt trädgården eller runt huset eller kvarteret eller upp och ner i trappen eller något sånt där om man bor i lägenhet. Det är svårt. Man försöker ju ändå göra det, men det är svårt när det verkligen aldrig kommer någon annan kollega förbi och drar iväg en till på fika eller går till ett mötesrum. Eller man bara reser på sig för man måste titta på en annan person. Nej, men precis. Man behöver inte ens resa sig för att gå och prata med någon 2 meter bort. Så det är lite speciellt. Men man ska väl inte klaga på det. Men jag är glad att jag har ett jobb. Jag har fått behålla mitt jobb. Jag har haft mer att göra under den här krisen. Ja. Men så jag ska inte klaga så. Men det är klart att det är många saker hänger ihop. Och det är inte bara en parameter i allting. Nej. Men jag tror jag ska vara lite försiktig med kanske byta, ha flera olika projekt i olika garnsorter och inte bara sticka i lin och lin och bomullsblandningar, för att det är tyngre helt enkelt för händerna och för kroppen. Det blir större handledsrörelse för att det är ett stummare garn, så allting blir liksom lite mer av det. Ja. Så det behövs inte så mycket för att det ska bli stora påverkningar. Nej, men precis. Och jag har försökt att brodera lite grann nu någon dag när jag kände mig lite bättre, men det klarade jag inte heller av. Har du provat att spinna? Men det går nej, det har jag inte ens vågat. Nej, jag tror inte det. Så, så jag får ta det lite piano. Du får planera en massa roliga projekt. Mm. Nej, det kan jag inte göra heller. Då blir det ännu värre. men du måste ha något kul att se fram och klara. Jag har försökt inte tänka så mycket på det. Jag har inte tittat på några andra stickpoddar. Jag har försökt faktiskt att koppla bort stickningen för första gången i mitt liv, eller så. Sen jag började sticka så här mycket. Så har jag inte stickat och inte ens knappt vågat tänka på stickning under en hel vecka nu. Men det låter jättetråkigt. Jag vet vad jag gjort istället. Jag har läst. Det är mitt andra stora intresse som jag har kommit gravt i skymundan. Sen jag började sticka. Det är bra. Ja, jag har alltid läst. Sen jag var barn. Jag hittade uppe på vinden och rotade fram gamla ungdomsböcker som jag har plöjt. Så vet, man växte upp på de här Wahlströms ponypocket och de här gamla brittiska från 50-talet. Jag älskar dem. Vad roligt. Ja, så jag har plöjt lite sådana och nu håller jag på och plöjer Kulla-Gulla-serien. Underbart. Slog upp färgen och står det Anneli 9 år, står det där. Ja, det är lite kul faktiskt att återvända till gamla. Någonting måste man ju sysselsätta sig med. Ja, självklart. Självklart. Jaha, men då hade ju vi en punkt som heter planer i den här podden. Vad gör vi med det då?
Ska du lyssna på mina planer och dissa dem eller bara stänga av och ska jag sitta själv en stund? Nej. Berätta om dina planer. Jag har faktiskt lite planer. Ja, men planer har vi. På, både på saker och ting som händer. Mm. Det händer ju ganska mycket den här hösten ändå. Det kommer ju många fina böcker som ska släppas nu här i september. Järbo har ju då nu, när ni tittar på det här, så har ju de precis släppt sin höstsatsning som heter Arv. Yes. Med en massa fina designers som har gjort härliga saker som vi har sett lite, jag fått se skymtar lite av. Glimtar av. Ja, spännande det. Superspännande, där. Jättekul. Så man är ju laddad till 1000 alltså. Och jag personligen då ser ju jättemycket fram emot, ja, dels så kan vi ju säga att vi har ju anmält oss till boksläppet som Maja ska ha, Maja Karlsson, 35 socker. Ja. I Guldsmedshyttan, som ju inte ligger så långt härifrån Örebro. Mm. Så dit ska vi åka då den 19. Tror jag det var, september. Det ska bli kul. Och sen så ser jag jättemycket fram emot Erika Åbergs bok som heter Sticka, vad heter den? Vardagsvarmt eller varmt i vardagen. Ja, precis. Sticka till vardags heter den. Som ju kommer också här i bara några veckor. Och bland annat är det ju ett mönster där som jag är supertaggad på, och det är ju den här koftan då, säger jag. För den finns ju som en hel garderob. Det är kofta, tröja, mössa, vantar, tror jag, och halvvantar också. Väva. Som ju är lite kul, för att det har ju det här munkabältesmönstret som ni kanske kommer ihåg från förra avsnittet, så har vi ju stickat sockan Falun av Maja Åkerström. Som ju också har det här mönstret. Och nu har Erika Åberg gjort ett helt garderob. Det är superlycklig. Så jag ska göra koftan väva. Det är prio på det. Kul. Jag har till och med garn. För jag har förstått att den stickas i det här norska strickgarnet som Tant Kofta färgar. Och jag har ju köpt några härver av det i två faktiskt. Olika färger, röda. På några sammankomster som när hon har varit genom åren. Så nu kan jag plocka fram det och sen ska jag hitta en fin bottenfärg till det. Jag är supernöjd. Okay. Jättetaggad. Oh. Ska bli kul. Oh. Mm. Och sen har vi ju en annan liten plan. Eller jag har ju en plan. Och nu kanske det var bra då att inte du hoppade på den. Och det är ju så här att ni stickpodden ett varv till med Nitt Annitt. Hon berättade i sitt sista avsnitt att hon stickar, eller ska sticka, vill sticka ifrån Marianne Isagers bok om Åselund Jensen. Och den har ju även jag. Och jag har en katt vid mina grejer här, så att jag ska inte slå. Den här boken. Den är ju helt fantastisk, och där vill Ann sticka en som heter Gåsöga, och det är ju också då för mig som är lite i vävbranschen, precis som munkabältesmönsterna, väldigt nära mig. Och den ser ut så där när man tittar på den så här i bild nu. Så vi kommer att ha en liten nittalong på den. Och jag kommer härmed att hänvisa till Ann då, för det är ju hon som bestämmer, tycker jag. För det var hon som pratade om det först. Jag kommenterade hennes avsnitt med det och sa att jag gärna är på om hon vill göra det. Och sen har vi haft lite kontakt och sådär. Så den kommer nog inte att starta förrän någon gång i oktober. Och det känns ju skönt, med tanke på att det är så mycket annat som händer här i september. Och det är många nittalonger som drar igång i september. Som jag har förstått från alla möjliga håll och kanter. Så att den här ligger vi lågt med till oktober. Är det någon annan som vill vara med på just den här, så är ni välkomna. Jag tror att man kan vara med en annan Marianne Isagers design också. Ann och jag har inte pratat om det. Det kommer mer. Men jättekul. Och jag gillar den här estetiken.
Och Ann då har ju också stickat jättemånga fina tröjor som jag är jättesugen på. Bland annat skulle hon ju göra den här Lance de Lod heter den. Som Fruity Knitting Andrea har gjort, som ju är en pingvinmönstrad tröja med en stjärnbord rakt över så här. Efter Jennifer Beal. Mm. Hon är ju en ingenjör i stickdesignervärlden, ja, måste jag säga. Undrat som att det var en väldigt spännande konstruktion på den. Mycket, och jag har förstått att hon gör bara sådana där konstruktioner. Man stickar små band och så plockar man upp och så får man till slut någonting. Är helt fascinerad om man är konstruktörsbranschen. Vilket jag ju faktiskt lite är i mitt yrke som tillskärare. Ja, men vad svårt det måste vara med gradering, tänker jag. Gradera i olika storlekar. Ja. När det är så många olika delar och det är band så. Det måste ju liksom, allting måste ju räknas om proportionellt. Precis. Förstår vilket... Ett superarbete. Det är ingenjörsarbete. Ja, verkligen. Men verkligen. Anledningen till att jag inte hoppade på den på en gång sen, vet du vad det var? Det var ju så här, pingvinärm i all ära, det är ju jättefint. Men vad ska jag ha utanpå? Jag föreslog en poncho, men då fnös du bara. Ja, men poncho är inte riktigt jag, men det kanske blir så. Jag kanske väver mig en poncho. Ja, precis. Du får väva det ändå som du kan vara stolt över. Ja, vi får se. Det kommer nog fler pingvintröjor. Men vi börjar med gåsögon. Ja, spännande. Mm. Jättefin. Det blir kul att se. Det blir jättefin. Men det är nog klokt också att vänta, för det är ju, alla stickare nu är ju supersugna på att sätta igång med hösttröjor. Ja, men det känner ju det. Nu börjar det. Ja. Du är också lite sugen. Klart att jag är skitsugen. Absolut, absolut. Ja, jag får vila någon vecka till eller några dagar till, tror jag. Mm. Ska jag berätta om en annan bok? Jag ska inte berätta så mycket, för jag har ju inte fått den här, för den är inte heller släppt. Men jag har förbeställt den, och det är boken Östgöta koftor. Nu måste jag titta i anteckningarna vad hon heter. Hon heter Ann-Sofie Svansbo och Anna Lindqvist som har gjort den här. Och den säljs... bland annat via Hemslöjd. Det är väl Hemslöjdens förlag, tror jag. Mm. Det är Östergötlands hemslöjdsförening som har satsat på den här. Och jag tyckte det var så intressant. Många, eller jag vet inte om alla, men modeller med avstamp i 40-talets design. Mm. Och då när det kom så mycket mönstrade och former och sådär. Som om man är lite vintage-intresserad då. Så ja, den ser jag fram emot. Ja. Jag har inte sett så mycket ifrån den, eller jag har inte brytt mig om att leta fram heller, men jag har förbeställt den, så att jag ser fram emot den. Det är inte mer snart. Ja, bra, då ser jag fram emot att få bläddra den. Ja, du får det. Jag måste kolla den där. Ja, då, allt för att pusha nu. Ja, men gud. Ja. Vad tar vi sen? Ja, men du, får jag bara ställa frågan då. Tord du flis? Vad gör vi med det, tänkte jag säga, om du har dåliga handleder? Det har vi inte pratat om. Nej, jag tänker att jag får väl avvakta och se lite grann vad jag klarar av. Mm. Ja, självklart. Det går ju inte att göra med det. Nej, för att känner jag att jag får ont av att sticka eller spinna eller vad jag än gör, ja, då måste jag ju vänta. Mm. Så är det ju bara. Men jag tänker att jag gärna vill köra. Och du, den här omgången, när skulle det, var det typ 29 augusti till 29 augusti till den 20 september. Det är nästa helg alltså, från när vi spelar in idag. Precis. Det är omgång 2 i Tour de Flis. Ja. Och vet du vad jag hade tänkt? Jag hade inte tänkt att jag skulle delta i den. Alls. Du är inte alls pepp. Nej, därför att jag tycker nu när man kommer igång med arbete och det är så lite tid kvar när man kommer hem, och nu har det varit varmt också, så lusten har väl inte varit på plats. Men sen lyssnade jag, eller tittade jag på Sofies stickdagbok. Mm. Och hon hade tittat på oss. Ja, så kul. Jättetrevligt. Och hade fått lite lust att hänga på den här omgången med sin slända. Ja. Och då har jag faktiskt varit lite inne på att fundera på att sländan har inte jag petat på sedan jag köpte spinrock eller fick
fick spindlock, fick jag ju, min första fick jag ju. Och jag har väl inte gjort så jättemycket spunnit på slända, men då var jag lite sugen på det. Ja, kul. Så tack Sofie. Jag tror att jag kommer att spinna på slända. Och hon hade ju bara gjort jättelite. Väldigt nybörjare som hon tyckte själv. Är det någon mer som vill testa slända, så är väl det ett ypperligt tillfälle att göra det nu. Och då kan vi ha en liten hashtag kanske. Tour de Flis 2 2020. Hemstickat podcast. Ja, vi hade ju en hashtag. Mm. Hemstickat TDF 2020. Mm. Det kanske är lika bra att köra vidare på den. Ja, det gör vi ju naturligtvis. Den kan man definitivt använda, tycker jag. Mm. Ja, men det kan man. Jag kan inte lära någon annan människa att spinna på slända. För där är jag så pass mycket nybörjare så jag vet knappt vad jag gör själv. Men man måste ju börja, man måste ju liksom testa och ja, kolla på instruktionerna. Jag har lärt mig att spinna på slända själv. Mm. Jag lärde mig att spinna på rock först, kan man ju säga. Och sen köpte jag en slända och sen köpte jag en till. Mm. Men det var faktiskt länge sedan. Jag blev också sugen på att spinna på slända för ett tag sedan här. När jag såg någon som hade varit ute. Och nu kommer jag inte ihåg vem det var, förlåt. Det såg så himla mysigt ut. Hon satt ute på klipporna och spann på slända. Så då började jag säga, åh, det är klart, man kan ju faktiskt ta med sig sländan ut. Samma som man tar med sig stickningen ut när man åker någonstans. Men, och det har jag aldrig gjort. Så det kan man absolut göra. Mm. Men nu när jag fick så här ont i händerna, så då tänker jag ju mig att det inte är någon bra idé för mig att höja händerna och spinna just på slända just nu. Så att jag la ner det lite grann. Men suget finns kvar. Mm. Definitivt. Precis. Men du måste prata med sjukgymnast, tror jag. Ja, om inte det här blir bättre nu på någon vecka till. Om det fortfarande, liksom, om jag inte kan göra någonting med mina händer utan att det börjar göra ont igen, då tänker jag att jag ska... Ja, du kanske får någon bra övningar och sånt där som man ska... Ja, men jag har hittat lite övningar som funkar. Mm. Och alltså bara vanlig motion, olika träningspass av olika slag och ge sig ut och springa, allting som får igång blodcirkulationen och alltså medföljande stretching efteråt, det öppnar ju upp kroppen och det kan, får man väl också erkänna, att det har ju inte blivit riktigt lika mycket träning som man hade, som hade kunnat få plats på den här, alla de här långa semesterdagarna nu då, som jag har ägnat åt stickning. Jag hade kunnat träna lite mer, så nu har jag faktiskt tränat ganska bra ändå. Ja, men det har du den här sommaren. Ja. För att jag har kommit igång med löpningen igen och så, och kört hemma gympapass. Mm. Det känns fortfarande inte riktigt okej att gå till Friskis. Nej. Inte riktigt så. Alltså jag håller mig därifrån och kör hemma. Och jag har alltid avskytt hemmaträning. Det var så gruvligt. Jag har aldrig kunnat köra ett pass. Det är så fruktansvärt tråkigt. Men Friskis och Svettis har 30 minuters pass på sin hemsida som de har lagt upp när vi coronatider. De är perfekta. Mm. Kan rekommenderas. Jättebra. Mm. Ja, ja, men som sagt, det pågår saker och ting. Det är småpyr på det här och där. Det är jättekul. Mm. Verkligen. Ja. Men jag kanske ska visa upp vad jag fick klart från Tour de Flis del 1 då. Mina Jämtlandshärvor. De är så mysiga. Ja. Mm. Här blev jag faktiskt jättenöjd med. Oj, vad solen skiner in då. Där har jag. Och de här är lite melerade, hoppas jag syns. För att jag har tvinnat ihop det ljusare vitgrå ullen då, eller garnet, med den lite mörkare. Då vart det lite sådär trevligt melerat. Hoptvinnat två olika färger, men jag är inte jätteförtjust i de här kanske klassiska raggsocksgarnerna som är när det är väldigt stor kontrast mellan två eller flera garntrådar. Mm. Men det här blev faktiskt exakt den effekten som jag var ute efter. Kommer bli jättefin när det är uppstickat också.
Ja, jag har ett litet projekt i mind för den här. Så vi ska se om jag ror dig i land. Inget komplicerat, men... Ja, men precis. Men det ska bli väldigt spännande att sticka med i Jämtlandsullen. Och anledningen till att jag köpte Jämtlandsull var för att jag ville spinna den själv och se hur pass jag skulle gilla garnet som blev av det. För att om jag ska vara ärlig, och det är nästan som att svära i kyrkan, så det Jämtlandsgarn jag har stickat med har jag inte varit så superförtjust i. Om jag ska vara helt ärlig. För att jag har inte stickat med mycket, men det var ett garn som var... Det var DK-tjocklek, 200 meter på 100 gram. Men det kändes mycket, mycket tjockare och det var lite strävt och lite svårare hanterat. Mm-hmm. Så jag har inte stickat med någon mer Jämtlandsull eller garn sedan dess. Så jag tänkte att då ska jag testa och spinna det själv så att jag får det ungefär så tunt som jag vill ha det. Mm-hmm. Och kanske får det lite mera följsamt i stickningen så att man inte känner den här tjocka känslan. Så nu ska vi se, det här blev ju ungefär då, härvorna blev lite olika. Mot slutet tror jag att det var att jag faktiskt började få lite ont i händerna då. För att den ena härvan, det som jag spann på slutet, det är tjockare än vad den första härvan blev. Och den ena är 328 meter på hektot och den andra är 353 meter på hektot. Har räknat ut då. Det är inte en jättestor skillnad, definitivt inte. Det går ju att ha dem i samma projekt. Ja, absolut. Mm. Det är det ju. Men det är lite intressant att se, för att jag såg det också på tråden när jag tvinnade den, att hoppsan, här blir det mycket tunnare här när jag började komma in på slutet på spolen. Så det är sånt där som man får man lov att tänka på. Man vill vara väldigt noggrann i sin spinning, så då får man ju verkligen se till att hålla, kanske jämföra med hur tunt har jag spunnit här nu. För att oftast sitter ju spolen kvar på rocken ett tag, för jag gör det hemma hos mig i alla fall, innan jag blir klar med ett projekt. Och det är väl därför man ska ha de här små korten med som man kan ha jämföra med. Precis. Hela tiden, som jag inte har. Nej, inte jag heller. Jag tror att jag ska skaffa mig ett sånt faktiskt. Ja. För att det är nog inte så dumt, märker jag ju nu. Mm. Och det är som sagt ingen katastrof på något sätt. Men det är lite intressant att konstatera att ju snabbare man vill bli klar, liksom, då blir det lite tjockare. Mm. Så ja, det är spännande. Ja. Nej, men jag tycker alla härvor blir olika. Ibland har jag lyckats med att få ungefär samma meterantal, och då kan det vara det på olika fibrer också. Mm. Men sen, och är det då en tillståndssituation, alltså hur man mår eller vad, om man känner sig lite stressad eller sådär. Det är inte så bara att köra, man ska vara närvarande och ha liksom koll på vad man gör förstås. Ja. Ha, kul. Verkligen. Intressant, man får lära sig om sig själv. Också. Ja, för att precis, handarbetet speglar ju verkligen hur man mår. Mm. Du kan ju ha en helt annan stickfasthet om du är lite stressad och känner att det är mycket som trycker på, än om du är avslappnad och sitter och pratar med någon. Mm. Och det kan ju yttra sig på olika sätt också, att man kanske stickar lösa då om man är stressad för man vill bli klar. Och, ja. Är det intressant? Ja, mycket intressant. Jag har inte med mig något spunnet. Framförallt för att jag inte har spunnit någonting just. Däremot så har jag ju plajat, alltså jag har ju tvinnat garn som jag, ni som följer på Instagram har ju sett att jag hittade ju massa slattar från något spinneri på Myrorna. Ett helt gäng med gråa nystan som jag ju tvinnade ihop. Det blev jättetrevligt. Och jag har gjort utav, det var ju några ord, det var mörkare grå, det var ljusare grå och sen var det ett par nyanser med brunt som jag har kvar att göra. Det var inte så stora mängder utav det, utan jag tog utav det här som var det mörkare och fick ett gäng. Men det kanske jag visar i samband med om jag använder ditt projekt. Mm. Mm. Annars har spinnrocken stått, den står inte tom för att jag har ju lite på gång, men det har inte blivit som sagt nu i den här sista värmen. Och jobbet och alltihopa satt igång. Nej. Jag kan bara visa upp lite snabbt vad det är som fick mina händer och förtvina nu då. Jag fick en del gjort faktiskt. Just det.
Den där. Vart kom vi faktiskt blev klar med kroppen på den här. Och det här grämer vi lite grann. För jag skulle hemskt gärna vilja ha på mig den här nu. Mm. Kanske kan jag göra den kortare. Mm. Gör en liten ryggkant där bara. Ja. Om det funkar. Ju... Och sticka. Ja. Så kan jag ju sticka på lite längre ärmar. Jaha. Ja, det kan jag. Den här är ju den idealiska sommartröjan. Att bara slänga på sig ovanpå ett linne. Så här. Mm. För, men också i bomull. Den här är Järbo 8-4. Mm. Och sen blir man förhäxad av andra grejer. Det är lätt att bli alldeles till sig. Just det! Ja. Titta! Så rart. Nu förstår jag att jag ville bli klar med den här. Sommarkoftan. Mm. Från Järbo och av Maja Karlsson. Vad många fina man har sett. Ja, verkligen. Alla har blivit supersnygga, underbara färgkombinationer. Aj, så himla kul. Aj, så fint. Ett sånt fint, alltså bara enkelt mönster. Alltså, ja, enkelt och enkelt. Men det är inga stora åthävor, utan bara precis. Mm. Maja är så duktig på det. Jag vill bara göra det så precis så att det blir sådär klassiskt. Vackert. Mm. Så jag kom upp till halskanten här nu då. Och den ska klippas upp och det ska stickas knappband och halskant. Mm. Sen är ju den här klar. Härligt. Men då var det ju väldigt små grejer kvar sen när du kan sätta igång också. Så ja, att du får inte några långstickningar utan små mindre grejer som kanske är bra. Ja. Så får man vila mycket. Verkligen. Det var dem. Men ja, och så fick jag ju syssla med annat då. När jag inte kunde sticka. Just det. Som inte var så ansträngande. Så då färgade jag lite garn. Tror att jag har visat dem här på Instagram. Och det går ju inte att visa det här ljuset. Om du vinklar dem så man får mer sol från... Men det var inte så himla ljust. Ja, men det är inte så dumt. Det var svårt att fota de här. De ser gärna lite lila ut och de är ju åt det hållet också. Jag tycker ofta att det är svårt att fota färger på garn. Ja. Nu har jag ju inte så mycket olika kameror att testa mellan. Men färgåtergivning är svårt. Mm. Jag tycker också att det är lite svårt att se huruvida kameran faktiskt fokuserar här. Eller inte. Men då är det ju bättre att vi lägger in en bild. Ja, men här, nu har den fokuserat i alla fall. Jag märker ibland när jag tittar på videon efteråt så märker jag att jag har trott att kameran har fokuserat, men det har den inte. Men oftast lägger vi ju faktiskt in bilder också, så att, som sagt. Men här var jag faktiskt ganska nöjd med. Jag har inget planerat för dem här. Men... Och det är Campus? Det är Campus. Jag köpte ju en hel säck med udda nystan. Mm. Så. Är det på vitt eller är det på grått? Det är på vitt. Mm. Och ja, det var verkligen ett experimenterande. Jag ville färga blått, jag har aldrig färgat blått förut. Så att jag har haft i lite brunt. Det är brunt och sen är det blått då, marinblått och sen är det. Fick jag ta till grått på slutet för att få det blått och inte djuplila. Mm. Men det har varit bra till slut. Det är lite mörkare brun-svarta fläckar här i. Så det var inte kul. Härligt. Ja. Mysigt. Jag har inte stått vid färggrytorna. Det har varit för varmt för mig. Ja, men gud. Jag kan ju hållas utomhus här på verandan. Ja, jag har tänkt att jag ska skaffa mig en sån kokplatta. Så jag kan stå på balkongen. Ja, men precis. Faktiskt. Eller utomhus. Någonstans också. Får vi se. Har du något mer eller? Nej, jag har inte det. Vad har jag skrivit i mina... Jag har inte några inköp heller som jag kan skryta med. Jo, men det har ju jag. Ja, du hade ju en prasslig påse du. Ja, fast det var inte inköpt. Det var en gammal goding. Jaha. En gammal goding. Då har du en gammal goding också. Ja, jag kan ju ta den då. Jag har ju en plan för Tour de Fries, om jag nu kan spinna.
Ja, just det. Jag tänkte att jag skulle ge mig på den här. Mm. Mitt ullhjul från Garngalleriet. Mm. Som jag har ju inte ens vågat bryta den här hopflätningen här och titta hur det ser ut. Men den här är jag väldigt sugen på att sätta tänderna i. Mm. Jag har inte gjort något med min heller. Jag tittar också på den ibland och säger, ja men nu är det väl dags. Ja men jag ska bara göra det här först. Ja. Det blir gärna så. När den är så här fint förpackad. Då törs man ju inte ta upp den knappt. Nej men det blir spännande. Ja. Det här är Targi ull. Mm. Från Garngalleriet i Danmark. Ja, det var den. Sen fick jag hem... Eller jag köpte väl en gång här. Novita... tidningens sommarnummer. Och jag har prenumererat på Novita tidigare. Sen har jag faktiskt sagt upp prenumerationen för att jag inte varit så superförtjust i alla modeller som de har. Men sen började ju Sari Nordlund jobba där som designer. Och nu börjar det ju märkas. I varje nummer har de ju fler och fler designer med här. Så jag prenumererar fortfarande inte, men jag har köpt numret några gånger. Och det visar sig att min man har suttit och bläddrat i den här. Aha! Ja. Spännande! Och jag bara högg direkt. Så jag frågade honom om han gärna skulle vilja ha en här tröja som finns här. Ja, tröja som heter Medvind. Lite så här klassisk herrtröja med den här lilla knappkragen som man kan ha lite öppen, lite som en behals. Och den här ska då egentligen stickas i Novita Nordic Wool. DK köttlek. Mm. Men han hittade inte någon färg där som han gärna ville ha. Och jag kunde hålla med faktiskt att det var inte riktigt lyckat för honom. Så att jag kommer sticka den här i Novita Nalle. Det är sockgarn. Det är lite tunnare. Men jag tänkte att det är inte så stor skillnad. Så det funkar säkert. Men det visade sig när jag stickade upp provet här att det var större skillnad på det än vad jag tänkte mig. Så jag kommer ju att behöva sticka en annan storlek. Mm. Så jag får väl hålla lite koll på måtten och så och se hur det går. Mm. Prova lite och så. Men jag tror nog att det ska gå. Det är inte någon svår modell utan det handlar ju bara om att... Och sen halsen kan man ju ändå göra efter rätt storlek. Man behöver inte göra en större halsringning. Men precis. Och det skiljer en del faktiskt. Men ja, som sagt, den stickas nerifrån och upp. Och så sätter man ihop då armar och... Ja, så här kanske jag inte ska visa. Ja, sätter in armarna. Och så är det ju raglanminskning. Så det är ju lätt att prova. Ja, man stickar in överdelen alltså. Man stickar armarna och hålen. Så det är inget sömmande i efterhand. Eller? Nej, vad skönt. Ja, så det är bra. Så här fin ribbad. Vad kul. Ja, att han var lite rå. Jag högg direkt. Han har varit svårflörtad kan jag säga. Ja, han är väldigt svårflörtad. Han vill absolut inte ha någonting som jag stickat. Jag har ju stickat en islandströja till honom. Ja. Som han faktiskt har använt lite grann. Ja. Väldigt snygg. Vet du vad min säger då? Ja, nu menar jag strumpor då, för de är ju användbara och de slits ju sådär. Men, ja, men jag har ju så mycket tröjor, säger han. Ja, de är stickade för över 30 år sedan, säkert 40 år sedan i ett tidigare liv. Innan vi träffades kan jag säga. Han använder inte dem heller. Jag vet inte ens hur de ser ut. Men det kanske är så att jag ska börja rota fram dem där och tycka att det... Kanske vi ska använda något annars. Och förresten, i och för sig då, för 40 år sedan, då var det större plagg. Alltså modellerna var ju vidare och satt inte lika tajt som idag.
Men han har ju definitivt inte den figur som han hade för 40 år sedan idag, utan den är ju också väldigt mycket större, så det ska vara lite intressant att se hur den där det sitter. Kul att se. Kanske, vi kanske ska ta fram dem och testa dem och sen kanske vi kan dissa dem allihop eller sälja dem eller ge bort dem eller så. Spännande. Ja, det blir jättekul. Ja, ett projekt. Ja. Ha. Det måste ni kolla på. Mm. Ja, hörru du, vart är vi på väg? Är vi på väg mot slutet så vi ska prata om vår lilla gåva till er som är ihärdiga och tittar och prenumererar. Mm. Så har vi gjort en dragning. Och jag hade med mig, jag har med mig den. Mm. Den här väskan, jag lade även ut den på Instagram igår. Nu ska vi se så vi kommer. Den där, så där ser fåren ut. Ja. De har rutiga tröjor på sig. Ska man hänga fram den här? Och sen hade vi ju ett gäng stickmarkörer från Fröken Stål. Och hon blev jätteglad och visste inte det att vi hade det, tror jag. Hon kommenterade det på Instagram och sa, vad kul, sa hon. Hon var supernöjd. Ja, men de här är jättefina. Ja. Så att jag gjorde en dragning här nu. Mm. Strax innan du kom. Mm. Och då visade det sig att stickmarkörerna går till Turid Zimmermann. Och projektväskan går till Björg Myhre Elfsrud. Så stickmarkörerna till Turid Zimmermann och projektväskan går till Björg Myhre Elfsrud. Mm. Grattis! Gratulerar! Och då får ni höra av er till mig. Ett meddelande antingen på Ravelry eller på Instagram där jag heter Fiberdrama på båda ställena. Och så får ni meddela era adresser och sen skickar jag paket. Vad kul! Kul! Mm. Spännande! Den första giveaway. Ja! Och åtminstone den ena till Norge. Mm. Det är kul! Ja! Jag kan berätta en annan sak, för jag har haft kontakt med en tittare kan vi väl säga, och som följer mig på Instagram och som jag också följer, som bor uppe i norra Sverige, som kommenterade ett inlägg jag gjorde när jag hade fått en massa tråd och syringar ifrån en granne vars pappa var skräddare, och jag tror att han jobbade faktiskt på i Vingåker på Videgräns. Mm. Där är numera bara en outlet, men de har ju haft klädtillverkning där ända sedan förra sekelskiftet. Hur som helst så är det så att syringar, om man använder det, är ganska svåra att få tag på idag. Det är alltså en öppen fingerborg, en som inte har toppen, utan det är bara som en bredare ring man sätter runt fingertoppen så här. Så jag fick en förfrågan om jag ville avvara det ett par stycken, och det ville jag, för jag kommer inte kunna använda 25 syringar och de var inte alla i min storlek. Och det var väldigt trevligt att ha kontakt med någon som man aldrig har mött, och ja, men vi pratade om ditt och datt och det var urmysigt. Mm. Så hej Maj-Britt, jag hoppas att de passade någon av dem då, i alla fall. Vad kul, men det är det bästa tycker jag. Och det är flera stycken som har kommenterat nu som visar sig att de också finns här i närheten av oss, i Örebro-trakten. Ja. Och det är jättespännande. Det kanske är någon mer som ska åka till Guldsmedshyttan. Ja, men precis. Då ses vi där den 19. Hör av er i så fall. Ja. Vad kul. Ja, superspännande. Jätteroligt. Jag hoppas att det kommer igång sen med lite mera evenemang så att man kan träffas. Att det är mässor och sånt här. Sånt kommer igång. Ja, det finns ju ett sug. Mm, absolut. Verkligen. Det är lite tradigt det här nu att inte kunna träffa folk alls nästan. Men, nej, ja. Man drar sig för det och det ska ju vara säkert. Mm. Man vill ju att det ska vara säkert. Mm. Ja, du. Tycker du att vi säger tack och adjö för idag? Ja, då är vi klara för idag. Vi ses snart. Det gör vi. Ha det bra. Hej. Hej då.